Det har gått en vecka på Sågengården och det har varit en vecka som, ja även den här veckan, snö och kyla. Det har varit kallt igen, det har varit neråt 28 grader kallt och märkligt nog snöat trots det. Och en snäll granne hjälper oss med den stora plogningen, men vi får också skotta lite själva. Och det som ledde fram till den här snöskottningen, ja det var ju en av många snöskottningar, det var det här. Det blåste, yrde igen, vi skottade och så snöade det igen. Och det blev många vändor med den här skottningen och på nätterna, ja ni ser själva, det har varit en vecka med svensk tuff, härlig vinter. Och då behöver vi ju ha värme, lite extra till och med, från varma spisen. I den lite, eller ganska riktigt röriga snickarbon så har vi vårt vedhuggningsställe, i alla fall på vintern. Här ska vi ju städa, det förstår ju vem som helst som ser det här framåt våren. Men nu används utrymmet som sagt för vedhuggning och jag fick ihop en låda med ved som jag späntade upp och den tog jag in så vi kunde tända spisen. Snön och kylan ställer ju till det för fåglarna och de behöver mat. Det fryser på, det är snöigt och svårt att hitta mat. Och det här röret med solrosfrön, det brukar de äta upp på ett dygn, så vi måste fylla på. Så här såg det ut ett knappt dygn efter att Nina hade fyllt på röret. Det var ätit strax under halva nivån och det som inte kommer ner i magen, det kommer på backen. Men då kommer det ner i magen i alla fall, för då kommer gråsiskor och domherrar och talgoxar och käkar.
Vårt fågelbord är också en populär plats att äta på. Även här sprätter fåglarna ner saker på backen, men det brukar några andra besökare faktiskt lösa åt dem. Ja, den här dramatiken på nätterna, den fångar vår året runt kamera åt oss. Och på vintern som sagt så är det ju väldigt mycket som kretsar kring snö och skottning. Och solen som börjar titta fram igen och ge oss en glimt av det som är på gång. Det är väl någon månad kvar innan solen börjar värma på riktigt. Men väderprognosen inför den kommande veckan är att solen ska dyka upp och det ska framförallt bli mycket varmare. Då hoppas vi att det här takraset fortsätter så vi blir av med den här tunga snön. Vi tackar alla som har tittat på våra filmer den här veckan. Våra prenumeranter har ökat och du får gärna bli en av dem. Tills dess så säger vi på återseende och så ses vi i nästa avsnitt.